Gestikuleringar då, kroppsspråk. Källor är inte riktigt helt överens om hur mycket av den här kommunikationssituationen som egentligen är kroppsspråk och mimik och ansikte. Men det finns allt mellan 60% och 93% tror jag mellan olika källor. Sjöjen 2024. Och i den här, när du använder kroppsspråk så betyder det också någonting med hur du placerar kroppen. Det betyder någonting om jag står här bakom min skärm och skyddar mig själv lite med att jag har information, eller att jag står bakom en disk och döljer mig, eller att jag stiger fram till deltagarna. En av de mest effektiva föreläsningar jag någonsin har varit på så var i akademisalen vid Åbo Akademi Vasa, där föreläsaren faktiskt gick ner i publiken, och jag kommer ihåg att man skulle kunna fällt en knappnål där inne för att det blev så nära och jag kände mig sedd och jag kände mig som en deltagare i någonting unikt istället för någonting väldigt långt borta på en stor scen. Så försök du också att röra på dig i rummet, hellre visa saker helt fysiskt, förkroppsligat, embodied, och att komma ihåg att du kan inte svänga bort ditt ansikte oavsett om din röst hörs medan du gör det, utom att tänka på att det är som en scen och att du dramaturgiskt behöver hålla kvar den här deltagarens uppmärksamhet på den här scenen. Men att igen våga ställa frågor till publiken. Hur kände ni att det här var? Fast kom ihåg att du behöver inte bekräftelse av gruppen, det är inte därför vi frågar, utan vi kan fråga för upprepningens skull. Det vill säga om vi har varit på en punkt där jag har nämnt 3 saker, kom ihåg det är nästan max man kan nämna på en punkt, så avslutar jag med att säga okej, kommer ni nu ihåg vilka 3 saker kan man få hjälp med just här i biblioteket eller göra just här i biblioteket? Och så har man deltagarna att gemensamt försöka komma fram. Och här behöver ni försöka att inte vara rädd för tystnad. Det här är pedagogikens stora svaghet många gånger. Att vi är rädd för att vara tysta. Sen behöver ni tänka på den här situationen också lite som en idol-insjungning. Häng med här i mitt resonemang. Jag söker in till Idol. Och så kommer jag in och så hittar jag inte rätt plats, jag hittar inte rätt melodi, jag hittar inte rätt tonhöjd, ingenting. I det här skedet när allting skiter sig, och säg då också att jag inte heller kan sjunga. Och i det skedet när juryn säger, du var nog väldigt oförberedd och du kan kanske inte riktigt så jättebra sjunga. Den här deltagaren sen blir arg och skäller ner juryn för att inte veta vad de pratar om, och visst kan jag sjunga och visst kan jag allt möjligt, och i det skedet också har slutat lyssna eller vägrar att ta in den här verkligheten som finns där. Så då vill jag säga det, att när teknik krånglar för dig, säg att du ska visa någonting på en skärm bakom dig till exempel, eller alltså att någonting runt omkring dig händer, eller saker och ting inte går riktigt som du vill. I det skedet måste du svälja din frustration. Det vill säga vi visar som lärare inte frustration i den här situationen. Det är inte att vi behöver dölja den. Man kan nog, det är inte förbjudet på det sättet, men det leder inte till bättre lärande. Utom din uppgift är att förhålla dig lugn. Och igen det här med att våga släppa tanken på hur den perfekta guidningen ser ut. Och att bara konstatera att nu blev det inte så idag. Och att släppa det här tillfället fortare. Det vill säga när tekniken inte fungerar, fundera. Finns det någon i min omgivning nu som kan stiga in och hjälpa mig med det här medan jag fortsätter med gruppen? Och här kan man också helt gärna rekrytera någon ur gruppen och säga, är det någon här som är liksom tekniskt begåvad? Kan ni komma hit och hjälpa mig att titta på varför den här utbildningsteknologi från 1945, utan varför den här projektorn inte kommer på. Om ingen kan så tror jag att vi lämnar det här steget och så går vi vidare. Det vill säga du måste lära dig att släppa
dina kontrollbehov fortare. När det gäller teknik inte fungerar så brukar jag säga ge det max en minut och sen måste du gå vidare och hitta din plan B, plan C över hur du pratar om det här istället. Du vet nog vad du ska säga, även utan din hjälp. Gruppstorleken då, det här är jätteviktigt. Beroende på hur stort ditt bibliotek är så måste du faktiskt anpassa gruppen. Vilket betyder att om det kommer en grupp med 30 elever och ska gå på rundtur så behöver ni dela upp det på 2 personer. Tänk som dagis, maxgrupper på 15. Det är inte helt sant heller, 18 brukar de vara. Men tänk liksom maxgrupper mellan 10 och 15. Och till och med fast de är 20 stycken. Så det blir bättre om man delar upp det i 2. Och då kanske man behöver tänka att man kanske till och med behöver vara 2 vuxna i den grupp då som läraren kanske inte kan komma med i. Så att någon har hand om att fokusera gruppen medan den andra har hand om att presentera för gruppen. Och att göra guidningar tillsammans, 2 personer, så det är faktiskt inte helt fel. Någon har ansvar över en position medan andra har ansvar. Tanken man behöver tänka då, och det här gäller till exempel i ett klassrum så pratar man om co-teaching. Och co-teaching betyder inte att en står upp på scen och den andra bara typ hänger i utrymme och börjar surfa på sin telefon eller någonting. Utan det betyder faktiskt att kanske en cirkulerar i gruppen och hjälper till med uppgiften och en undervisar. En kanske översätter medan den andra pratar på ett språk. Det vill säga alltså YouTubea lite om co-teaching och team-teaching och hur man gör det. Och sen gör till exempel de här guidningsturerna i par. Du behöver tänka dramaturgiskt på det ur den synvinkeln också. Du behöver väcka deras intresse. Jag kommer ihåg en mening. Jag har studerat vid University of Edinburgh och jag har också jobbat i Edinburgh, Skottland. Och jag kommer ihåg en mening som fascinerar mig något helt otroligt. Skottland och Edinburgh. Edinburgh är den stad i världen som har flest dörrar dit man inte vet vart de går. Och nu tänker inte jag berätta åt er orsaken varför, men det här är ett alldeles suveränt sätt att fånga någons fantasi och uppmärksamhet. Så hittar du också dina knep för hur kan man göra det här intressant. Och sen, låt folk titta i hyllan. Och det här kan jag inte betona mycket nog. Min fysiska upplevelse av alla bibliotek dit jag har varit så blir någonting helt annat om jag får en hjärnmässig, kognitiv bild av det här biblioteket. Det vill säga, du pratar till mig, vi tittar bara, någonting annat pratar till mig, en skylt pratar till mig, jag bara tittar. Om jag använder en databas, jag bara tittar. Än om jag faktiskt går till hyllan och börjar bläddra. Och titta på titlar och innehåll och så vidare. Så hitta olika knep för att få de här grupperna att på riktigt titta. Sen kanske man behöver ge lite regler om hur man sen tittar i hyllan, det vill säga att man alltid måste sätta in böckerna igen, men det här ger ju det en ypperlig chans om att överhuvudtaget fostra för den här biblioteksverksamheten. Och jag tänkte att vi skulle titta också på det här med regler för grupperna, för det här är någonting som lärare behöver lära sig från början. Teoretiskt kallar man det här för classroom management. Eller jag kan säga att jag kan inte ens termen på svenska, men classroom management, googla på det. Och det betyder att när man börjar med en grupp så måste man sätta regler. Det här pratar man också om inom executive coaching och så här. Hur ska deltagarna göra när de ska ställa frågor? Till exempel sätta upp handen. Att man behöver respektera och lyssna på varandra. Och också läraren och bibliotekarien. Att man får dela med sig av nya tankar och idéer, men att man då behöver sätta upp handen. Och att alla ska alltid göra sitt bästa, och sedan kan vi hjälpas åt med resten. Så att komma ihåg att alla barn är inte till exempel benägna av att, vet ni, in an orderly fashion gå omkring i biblioteket, utan att du kanske också behöver få hjälp av de andra barnen att
att liksom fokusera varandra. Och att använda ett positivt språk och att vi också kan hjälpa till med det. Och sen att du behöver vara stolt över din insats och ditt deltagande. Och att vi vill bli stolta över min insats och mitt deltagande. Och hur gör man det då? När får man prata, när får man inte prata? Hur får man röra på sig när vi stannar? När ger du dem fria tyglar till att röra sig mera till exempel? Och att bygga in flera sådana. However, man måste tänka där också att det beror på tiden. Har du kort med tid så har dem att röra på sig max en gång. För varje gång du släpper tyglarna så behöver du fokusera dem igen. Och här behöver du hitta bra sätt att göra det. Så uppmärksamhetssökande och fånga uppmärksamheten kan du googla på. Hur fånga uppmärksamheten i ett klassrum? Jag har just hört lärare som har pratat om att de blinkar en gång med lampan och att det här blir som vallomärke att nu ska vi återuppta det här. Det finns lärare som använder tempo. Inte med fingret då, det kändes som att jag pekade finger åt det. Det gjorde jag inte. Men att liksom och sen får eleverna göra den där slutbiten och då kommer vi tillbaka. Så hittar du också på så här roliga sätt att komma helt enkelt tillbaka till med uppmärksamheten. Var du också nyfiken på gruppen? Det vill säga igen, är den här gruppen ett objekt för dig eller är de ett subjekt? Så var du också nyfiken på dem och deras erfarenheter och deras syn på saker och ting? Och fråga inte om den om du inte på riktigt kan uppamma ens en liten bit av nyfikenhet. Men våga låta dem ta plats. Våga släppa på stenkontrollen, för stenkontrollen fungerar speciellt dåligt med yngre barn, pensionärer, vuxna och olika funktionsnedsättningar. Så i princip alla, vi kan säga det gäller alla. Det gäller alla. Så lycka till med din gruppvandring. Och det är inte alltid helt fel att tänka som en sån här semesterguide heller. Att du har ett paraply som du håller upp. Nu rör vi oss tillsammans. Och att sen vara tydlig med det där. Att vi pratar inte när vi går. Så att alla hänger med. Och så att alla sen får ta del av informationen också. Men sen efteråt så kan du stanna kvar och diskutera mera med sådana som är extra intresserade. Ha så roligt!